Det är väldigt viktigt att du har en bra relation till bromsarna när du kör i skogen. Och rätt många är lite halvt rädda för att använda frambromsen, men det ska du inte vara. Och det viktiga att tänka på när man gör en maximal inbromsning, det är att luta sig bakåt, för då kommer du inte att flyga vid styret. Sen är det bara att trycka till. I branta utförsbackar så är det viktigt att i första hand luta sig tillbaka ordentligt. Om du använder så kallad dropperpost, det vill säga en sadelstolpe som du kan sänka, så ska du göra det. För då blir det mycket lättare att hamna bakom cykeln. Och sen är det såklart väldigt viktigt att använda båda bromsarna med betoning på frambromsen. Häng bak vid sadeln, glid sakta ner.